Nicolina, vi träffades ju för första gången i somras. Och då satt du i rullstol. Men det gör du inte längre. Det ska vi prata lite grann om en stund. Men först vill jag bara fråga, vem är du? Jo, jag är Nicoline på 56 år. Bor ju på Ekerö. Nyinflyttad. Jag anar en accent. Är du född i Sverige? Nej. Jag är dansk. Just det. Våra vägar korsades i somras. Ja. När jag började som pastor i Mälarkyrkan. För du har beskrivit det som att du vet vad Jesus har gjort. Ja. Och liksom vad han har gjort på korset och hur han beskrivs. Men du har berättat för mig att du bad Jesus och sa, jag vet egentligen inte vem du är, jag vill lära känna dig. Precis. Alltså jag har varit kristen i många år och det har varit lite fram och tillbaka. Där jag bodde i Danmark hände det väldigt många saker i min lilla lägenhet. Jag bodde, många blev frälsta i min lilla gröna soffa. Många bodde hos mig och det var fint. Alltså. Och så flyttade vi till Sverige och då började det hända saker som kanske inte var så roliga. Men så efter du bad för mig, då började en process och då fick jag den här tanken liksom, ja, vi ber till Herren, vi ber till Jesus, vi ber till en kung, vi ber, vi lovsjunger och så vidare. Men vem är Jesus? Vem är han egentligen? Så att du har liksom varit i en inre helande process, kan man säga ja, så? Ja, verkligen. Både för förkastelse, för att nu mera, nu närmare jag kommer till Jesus och lär känna honom, nu mer har hans kärlek smältat all den frustration jag har haft, förkastelsen. Från att ha varit helt förlamad till att du för en liten stund sedan, ja, när jag kommer och öppnar här, ja, så tänker jag, är det där Nicoline som kommer, rak i ryggen, ja, liksom bara med liksom ett tydligt steg framåt. Ja. Vad var det som hände? Det hände det att sjukgymnasten kom hem till mig och sa att jag hade fått rullstolsben. Mm. Det är att man får lite krokade ben. Man kan inte rätta ut dem, och att jag hade fått tvinade muskler. Och det kunde jag inte acceptera och var väldigt, väldigt, väldigt ledsen. Jag satt och bad och sa, ja Gud, det är fint allihop med dig och så vidare, men du måste ju liksom också göra det som du står och skriver här i boken. Mm. Och så började det liksom komma en kraft i benen. Jag kände hur det rörde sig i mina ben. Mm. Och jag reser mig ohindrat upp. I den stunden? I den stunden, ja. Och började gå runt i lägenheten och började såklart och stå och bröla. Och jag känner sådan en kraft i mina ben. Otroligt. Ja. Och ni hade bett i er bönegrupp, förstår jag det som. Ja. Någon vecka innan, eller? Att det skulle liksom ske någonting i din kropp? Ja, nej, jag kommer inte riktigt ihåg, för det har hänt så mycket. För det att jag kan säga att jag var hemma i 2 timmar efter Gud hade gjort det här. Och så gick jag till Lidl fram och tillbaks. Hur långt är det? 5 kilometer ungefär fram och tillbaks. Och det kan man inte när man har satt i rullstol och gått och haft tvinna muskler. Det går inte. Nej. Och så kan jag säga att jag använde kateter och det behöver jag inte längre heller. Otroligt. Och det är också otroligt. Jag vet inte vad jag ska säga. Nej. men okej, så att det här var en söndag, visst var det så? Ja. Så du har fått ett besked från en sjukgymnast som säger att du kommer inte kunna gå normalt. Och så dagen efter så reser du dig upp och går runt i lägenheten och sen går du 5 kilometer till Lidl. men sen vet jag ju att allting inte har gått som på räls efter det, utan det hände någonting med din mage. Du blev inlagd på sjukhus, visst var det så? Jag fick plötsligt väldigt, väldigt ont i magen och där var han helt bula ut
på magen längst ner här. Och magen sprack faktiskt på kvällen. Det kom ett hål och kom väldigt mycket var ut och det är lite äckligt och sådär. Så jag tog några köksruller och köksrullepapper och la på. Och sov och så tänkte jag att jag får nog gå ner till vårdcentralen och se vad det här, för det gör väldigt ont. Liksom. Och så sa hon, det där är inte tandvred, sa hon. Det är helt tydligt tandvred, för man kan se tarmen. Okej. Så jag kom in på sjukhuset och där kom ett par läkare och sa, ja det är tandvred. Så de proppat en slang i näsan på mig för att avlasta det här tandvredet. Så de vill inte operera direkt, de vill först operera, alltså försöka få det här till att ligga sig själv liksom. Men det var väldigt stort tandvred. Så. Och så när de skulle operera, när de så ville operera, så var det plötsligt något tandvred. Den försvann. Och du har beskrivit att du kände frid på sjukhuset. Ja, just det. Att du aldrig har gjort det förut. Jag som hatar sjukhus. Jag som verkligen, verkligen hatar sjukhus. Efter jag har börjat gå så har jag verkligen gått väldigt mycket. För jag tycker det är skönt. Och så har jag kanske överbelastat mig lite. För jag har ju den här magen, jag har en stor brock på magen. Så jag måste vila lite, men det har inte jag tänkt på. Så det är som om man kan placera mig på sjukhuset. Och jag får sån en frid att ligga där, istället för sur. Jag brukar vara lite sådär... Grumpy. Mm. Ja. Men så läkarna säger, det är inget tarmvred. Nej. Och du upplever att smärtan försvinner. Ja. Otroligt. Så du blev hemskickad? Ja. Och då har du varit med om vad jag uppfattar som två väldigt liksom överväldigande saker på kort tid. Ja, men så hände det ju en ting till. Exakt. Och var är vi nu? En och en halv vecka sedan? En vecka ja, det var ju förra veckan. Det är inte så länge sedan. Det är inte så många dagar sedan. Då hade jag lagt och vilat i sängen. Och då hade den här foten sonat. Vänster fot. Och jag känner inte riktigt det där jag hoppar ut. Min säng är ganska hög. Och när jag hoppar ut, då vrider foten sig. Och det låter ett riktigt sådant här som man bryter. Alltså det var så högt. Alltså benet går av typ? Ja, alltså den var bruten. Okay. Ja, det var liksom ingen... Men jag sa bara, nej gud, nej, nu är det sjukhus och allt det där, nej, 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 nej. Inte en gång till. Inte en gång till. Mm. Men... Inte sjukhus blev den då? Ja, det är ju klart. Och det var ju övertygade om läkaren att den var bruten. Det såg man. Och så röntgade de den och så var den inte bruten. Och jag kommer hem, men jag hade fått en liten spricka och jag var sjukad, så jag skulle gå med krycka i 8 veckor. Så du skulle gå med kryckor i 8 veckor? Ja. Och det här är en och en halv vecka sedan? Ja. Inte ens det. Okej. Okay. Så att nästa morgon, jag hade bandage på och jag satt och bad. Då kände jag bara att det blev löst, det här bandaget. Så fötten, den svullnade, den la sig, smärtan försvann och det var liksom ingenting. Mm. Så jag vet inte, alltså, det är så övermäktigt allihopa. Mm. Och, ja, det är overkligt. Det är overkligt och det är fortfarande overkligt för mig. Du har berättat för mig att din bönegrupp har bett mycket för dig och, ja. Och att ni har den kontakten. Och du beskriver ju fortfarande att livet inte för dig är enkelt. Men att du har just den här inre processen och att det nu är en process som har pågått i din kropp där Gud har helat dig på olika sätt. Ja. Tack för att du har delat de här sakerna. Jag tänker också att det är på sin plats att jag skulle vilja be dig, om det är någon som tittar på vår intervju nu, som är kristen och har varit det länge, vad skulle du vilja säga till honom eller henne? Jag skulle säga
lär känna Jesus, vem han verkligen är. Mm. Vem är Jesus? Mm. Lyssna. Läs. Istället för att hålla på med mobilen och allt möjligt. Mm. Koncentrera dig på Gud. Mm. Hans ord. Hans kärlek till dig. Mm. För det är så lätt att säga att Gud älskar dig och Gud, vi ska lovsjunga Herren. Och, men vem är Jesus? Mm. Vem är Jesus? Mm. Vilken relation? Mm. Tack för att du har delat och för att du har gett oss av ditt hjärta. Jag vet att det har varit lite motigt för dig och du är så modig som har delat och jag är så glad att du är en del av Mälarkyrkan och av Philadelphia församlingen. Tack för att du har varit med i det här samtalet och delat ditt hjärta. Tack för att jag fick det.